En viktig del av polisens arbete utförs av hundar. Och idag så ska jag få följa med och träna med en av polisens hundpatruller. Häng med! En del av den här träningen handlar om att bli attackerad av en polishund. Och just det momentet är jag väl lite nervös över. Man vill ju inte bli biten i det ansiktet. Ja, det här är Rosersberg utanför Stockholm där polisen då håller till och tränar sina hundar. Och vi ska nu möta upp hundcoachen Johan som står där nere och väntar på oss. Hej. Hallå Johan. Välkommen. Det är du som är min hundcoach idag. Det är det. Välkommen hit. Tackar. Du, vad är riskerna med det här jobbet då? Med att gå för en polishund? Ja, och bli attackerad. De är ganska små. Så länge man har skydd på sig så är det bra. Men de har bitit igenom skydden. Det har hänt. Ja. Det har hänt. Vi har med oss lite ytterligare säkerhetsanordningar för dig. Låter bra. Så det löser vi. Jag sitter en i mörkret och tittar. Mm. Hur hårt biter de då? Ja, jag vet inte exakt, men det är ett par hundra kilos tryck. Mm. Men det känns. Hundarna biter väldigt hårt, utan tvekan. Så det är... Ja, men det kommer gå bra det här. Det kommer gå jättebra. Vill du ha kaffe? Gärna. Men hur ska en bra polishund vara då? Den ska vara en hund av en bra storlek. Den ska ha en stor kamplust. Den ska ha förmåga att bli arg, den ska vara modig, den ska ha bra nervsystem. Den ska ha en näsa eller nos som är bra så att den spårar ordentligt. Mm. Idag så har ni ju 400 polishundar i tjänst men ändå så råder det brist på dem. Vad beror det på? Hundar är hela tiden en bristvara att få tag på. Stort inflöde på jobb hela tiden och tyvärr har vi haft ett tapp på antalet hundförare sista åren som har känts lite grann i organisationen. Men här på Rosersberg då så har ni ungefär 40-50 hundar som ni tränar med. Ja. Hur ser en dag ut när ni tränar med en polishund? Man kan börja med att åka ut och träna på räddningsök till exempel, vilket vi har gjort nu här på morgonen. Och det handlar ju om att rädda liv helt enkelt, folk som är försvunna. Och sen på eftermiddagen kanske man kör lite spår och lite skyddsarbete. Men det har blivit dags att träffa hunden Alta. Vi går bort och hämtar honom. Mm. Han sitter i polisbilen, han sitter i bilen och väntar. Ja. Det ska bli lite action här då. Du ska träna med allt här. Ja, jag tänkte köra lite, lite på skoj, lite lek, lite bitarbete. Och se hur, vad det är för krafter det rör sig om och så vidare. Stanna! Testa! Okej, då tänkte jag att du skulle få testa på hur det här blir biten. Mm. Då har jag plockat fram en heldräkt till dig. Vi börjar med skyddsvästen. Ha kontroll på käften hela tiden. Ja. När han kommer, möt upp käften. Ja. Så att ingenting kommer som en överraskning. För det kommer att smälla, absolut. Men det är inte farligt. Mm. Så länge du håller låg tyngdpunkt och att du spänner armen så att han inte gör det illa eller något sånt där. Så kommer det gå alldeles utmärkt. Mm. Är du redo?
Okej, nu kör vi, tror jag. Och direkt när jag säger ordet, då möter du upp. Nu kör vi. Attack! Loss! Hit! Han är stark alltså. Enorma krafter. Svårt att beskriva. Ja. Ja, det är rejält där. Ja. 35 kilo va? Ja. Vägden. Och ni har en till övning där brottslingen flyr. Jajamän. Revirkännande kallas det för. Ja. Sådär. Du ska få på dig en hjälm som en extra säkerhetsåtgärd. Skydda tv-ansiktet. Exakt. Då ska du få testa att göra en flykt. Att du vänder dig om och ja, går därifrån helt enkelt. Yes. Då kommer jag låta allt jaga kapp dig och se till att du stannar. Ja. Du kan köra när du vill. Fort! Sluta! Loss! Åh, oh, shit. Oh. Är det okej? Okay? Det är lugnt. Vill du ha hjälm av? Ja. Oh. Oh, tack. Oh. Ligg. Men om man ska sammanfatta det här då så var det ett riktigt hundjobb. Men vad gör vi inte för brottscentralens tittare? Du har skött alldeles utmärkt. Bra jobbat. Tack. Tack allt. Allt tackar dig. Brottscentralen, måndag till torsdag 20.00.